Jag har precis gått in. Gissa vad jag ska göra idag. Jag ska... Okej, ni får se sen. Det kommer nog stå i beskrivningen vad jag kommer göra. Så, det är ni nog redan sett. Alltså Volvo. Pillow swine. Till mamma. Nej. Alltså jag undrar om det här är bra IV ens. Vi tar power-uppa den en gång. Så där. Det här är grymt. Evolve. Vänta, är det här min bästa eller? Ja, det är det. Ingen återvändo. Ohoho, du. Alltså hoppas att den här blir över 2000, jag är inte helt säker på det. Eller är jag? Nej, det är jag inte. Den här blev inte bra, kände jag. Den här blev inte bra. Okej, vi drar en swine noob. Vi tar bort den här. Jag vill inte ta bort den 98% där. Mamma swine. Alltså den blev inte så jävla bra. Nu kommer jag nog power-upa den här ganska mycket. Men det är i alla fall den bästa isattackeraren. Så att det är ju nice. Den har inga bra. Mudslap kanske bra. Stonets vet jag inte. Okej, ska vi dra en short attack? Jag vet inte riktigt om jag är nöjd med det där. Jag känner att den har 60. Jag kommer på level 31. Oh my god. Jag kommer i alla fall lägga till den här. Min. Bland alla Sinnostones. Så att. De här. Och de här är jag med Sinnostones nu. Så är jag lagat. Jag har använt 8 Sinnostones. Så jag har en kvar. Alltså jag vet inte hur jag kommer. Vänta. Poliwhirl. Bra. Den där, det är läget. Den här hittar jag nästan så jävla dålig. Vilka finns det då? Som jag har sett. Den här behöver man väl inte. Alltså Crane Rose. Hur fan kom den? Oh, den här. Abipom. Abipom, den kan jag snart. Jag menar alltså snart. Den här drar nog länge till. Den här drar nog ganska... Nej, den här drar nog ganska länge till. Alla... Nej, den här drar ju inte så länge till. Glissor. Ja. Oh, Abipom. Vänta, Abipom. A... 95! Det är ganska nice. Nu kan man liksom inte få såna här fina Pikachus längre, så att kan man nog spara alla de här 1000 miljoner Pikachus. Har jag fått något gött senast? Massa Gengars. Ja, just det. Eller, jag tror inte jag gjorde en video med det. Jag gjorde en video på när jag valde till Gallade, fast videon kom aldrig ut. Alltså, den tog bort, så att det var lite sorgligt. Jag vet inte om jag gjorde en... Jo, jag tror jag gjorde det. En video där jag... Om Pheasanten. Och...
Alltså den här, alltså jag blev inte så jävla nöjd med den. Det blev jag inte. Nej. Någon bra här vi kan prata. Jo, jag tror inte jag spelade in jag var med till den där. Så. Nej. Nope. Nope. Den där var för bra. Jag försöker leta efter någon jag kan. That's be for good. Let's be... Ja, den där. Den här plus. Alltså det är de här tre som är mina bästa. Imorgon hörni kan jag få en legendary. För ni vet inte det men... Eller jo, kanske ni vet. För man, nu kan man få... legendaries. Från 1 november kunde man få... Man kan få Articuno, och då kan även vara Articuno, Zapdos, Moltres, Kyogre och Groudon. Och de kan även vara shiny. Jag har jättegärna shiny Groudon och shiny Kyogre. Jag är inte så sugen på shiny Zapdos, men shiny Moltres är cool. Den är typ, den är typ likadana följare som shiny Magmar typ, eller? Det kommer i alla fall dra långt i att hålla till den där. Aj, aj, aj. Det kommer ju svin många magnumite nu för din. En till. Åh gud, jag vill så jävla gärna ha Kairados. Så det är väl det. Jag har aldrig tagit bort någon i 2001 så jag är väldigt nöjd över. Men jag alltså gud. Till exempel den här, jag kan power-uppa den fett mycket till. Jag kan även power-uppa den här som jag tradade med min pappa för länge sedan, som var den bästa förut. Nu är jag liksom på... Vänta, vi räknar. Okej, vi räknar. Eller, alltså, skriv i kommentarerna hur många det är. Jag bläddrar ner så här. Och sen, ni kan pausa vart efter och... Och där är den. Och det är ju så här... Ja, på bäst CP alltså. Nå, bäst om ni inte skriver den. Så. Hoppas ni inte har... Oh, jävlar. Det gick upp från den där platsen till... Vom, vom, vom. Vänta, hur mycket är det? Oh, 917. Det var ganska mycket. Vänta. Krabby. King. Okej, jag valde den. Jag hade valde en Krabby. Inte på det här kontot i alla fall. Krabby. Hoppas inte jag skriver än. Den här klan ju blir över 1800. Det tror jag inte, men... Ja, 1-3. Ja, den här var ju bra. Den blev ju ganska bra. 1-3. Bra att ni inte skrev. Eller, jag vet inte. Nej, jag vet inte det. Nej, det vet jag inte. Oj, King Slam kommer fan bli bra. Det kan man ens vara en också. Jag ser folk som har sammanhang 1-300. Men det blir nog allt för den här dagen. Inte video, men dagen. Allt för den här dagen. Hejdå.